måste inte bara dö då, har du undrat. Jag var nära på för... Nej! Han fick... Nej, han fick 5 diamanter nu bara för det. Han tog firebullade mig. Jag har det redan. Jag åt den att chilla bara. Ja, han tog mig hit, verkligen. Va? Du! Nej, jag vet. Ja, men, ja. Ja, men jag når ju inte, han är ju jävla dum. Kiki, game over. Va? Det ska inte vara naturligt att lagga så här mycket. Det ska inte vara naturligt att lagga så här mycket. Ja, nu kommer båda. Var som toppar han? Ja, ah, okej. Vi kör ramla med TNT. Okej, jag ska bara ta lite mer gul. Jag kan få hålla på den. Vinkli! Bra. Oj, du är i toppen. Bra. Bra jobbat. Ding. Det är bra att starta. Va? Åh, shit. Åh, tänk dem. But I have the high ground. Så nu pushar vi. Åh,
Åh, nu kommer de. Fireballa sig själv, jävla äckel. Jo, jag märker det. Han ramlade för det! Jag skrämde han! Oj. Goodbye. Va? Du borde vara död. Ja, men de har ju byggt på sängen till mig. Vad är det? Vi behöver, vi måste ha TNT, vi måste ha TNT. Okej. Okay. Jag oh, han ramlade. Här. Ja, men det dök upp liksom you will be AFK in 10 seconds alltså. Ja, vi har exakt allting förutom mining. Fatig i 2. Okej, vad för någonstans är han lite mer exakt? Jag kan inte se dig. Kan vi få emeralden i kistan? Bro, vad ska det hjälpa? Oh, okay.